kila vaatan, kom jag i kväll. Kila vaatan, den kiva var ju. Och när jag i kväll kivaatan min giveaway, den vihta vaati. Den giveaways. Ja kolma tröstepremi. No täällä vihta olemme kohdista, mistä on merch paaka, koska voisiko mä oon ollut Päitit, te päitit, college päitit, riispuusse. Ootte toija. Ja muus cholak. No, että mie kievi tekkär nähtsiä, minä olen commentpicker.com/youtube.php. Tää programma välja kommentaara i min videos. Ja mie lakella kommentteerin, niin et tjöte kärte. Mie filtreer tuolus. No. Sorry, jos spämmin, tää hivää. Atandasi, mutta ei väki. Det är helt fair. Det är det var lich puttar ofta bollus, mas nama hela mailen no där nä det uppe väldigt min ofta nama. Det man när hon ju att sys mer challi bollus på att det nå. Nå är det ju mest joy i kommentar. Det är mig det ju chock. Okej, what's wait the? Ki wait that. Oh! Elle mig är era. Olo lihku voi dile suotsa. Era no mä chi mu chi ulmähte. Tänä wait then giveaway. West Waity. Woohoo! Woo! Woo! Congratulations! Whoa! Mew! Till att nu börja ni är mun län lämmas optimano subscriber. Och alla som är den här Waitan giveaway. Då var jag kosta Junkka merch parka. Och du lyckas. Okej, gå an Matt. Tina Huas, jag förresten gratulerar. Den här Waitan cool Matt. Tänä on kolme. Tiina huuas. Musta vahtoin nokkaan. Tiipro sanoo. Okei, just minä sjoon. Okei, voin tuu me. Okei, come on. Neljä. Neljä veitillä Taitastallu! Gratulerar Junkka, että ikin videon on tehnyt. Fortsätta laga morsomme videoer. Junkka bilen var gul och kul, men ikin liikki stille som kollegikäntsen IMO. Hui tuu, että tänä on huuaitan. Tän giveaway ja olu lihko tunne. Jede, manmus. Huh, tää oli hui spänttä. Tömlensson, soma. Woohoo! Malmus veitti, ja tää on niin vähän kolma tröstepremi. Alvin! Alvin Varsi, hei Junkka, hei Donald L. Waitan ofta tröstepremi. Woohoo! Okei, vahte. Kirsten Marie. Gratulerar med 1k abonnementer och logito. Jag gratulerar Dunje Junkka Merchan. Ja det är Magnus. Nadia M. Antti. Tröste premie Dunje Maj. Det är ju på. Måta det här. Det är ju så att Magnus giveaway om jag minns det. Kommentarer ju så här att jag har dålig hän giveaway. Kommentarer ju så att jag ska bli rigged. Nå, rigged. Då är jag based. No.